Hej och välkomna till mitt liv i Minecraft del 6, tror jag det. Jag ska säga det, ja. Den här videon tänkte jag gå mina och söka lite kol för att göra facklor med orkitarna och biff har jag där säkert. Och lägger dem i den där lådan. Stengarna behöver jag. Dirt kan behöva stänga mig med det där. Svärd vet inte om jag behöver med. Eller jo, jag kan behöva det med. Om jag hittar någon spindelnät så behöver jag ta det. Och då går vi. Och då gör jag så här. Och jag måste gå nära. Träsk borde växa bort. Här borde faktiskt vara en fackla. Sitter den. Bam. Ja, det var här som jag hörde lava då. Men det var nog inte. Den här borde växa bort också. Jag tror jag börjar med dem där bort. För börjar med en stenhacka. Så, okej. Då börjar vi hacka upp här då. En massa stones. Om ni tycker att det är tråkigt att se på vad jag minar så kan jag också lägga på paus nu och sen lägga på igen när jag har kommit till en grotta eller någonting. Så om ni vill att jag ska göra det så kan jag nog göra det också. Och jag tror att jag gör så vi syns just. Okej, då har jag kommit så här långt och jag hittar ingen grotta och jag är inte alls långt tror jag ner ännu, men jag tänkte bara att min hack har börjat slut så jag vet riktigt nu om jag orkar få mig sen efter det. Kanske jag får laga något där och få mig men ta den här kolen åtminstone. Så kan vi laga facklor så kan jag kanske fortsätta. Men så måste jag upp efter en spade och efter det så kan vi fortsätta mina. Och okej, nej, men då fortsätter vi tror jag. Så vi drar upp här och bomba. Då ligger den där sådär och så fortsätter vi bara och upp här. Okej, nu är jag tar med hackarna. Men vi kan faktiskt laga. Nej, jag orkar. Nej, jag vet inte om jag orkar laga. Så här. No. Okej, sådär. Boom, bam. Och jag vet inte om man ska göra med hacka det här. Dirta mig gör den bara. För jag är tråkigt. Okej. Nej men det borde komma en gruva här åtminstone. En grotta, visst. Nej men jag tror jag måste få upp efter en spade nu så vi drar upp här. Alltså, jag tror jag lagar några facklor för ändå
Jag behöver också att jag grillar en massa järn så vi börjar laga till 20 så vi fick ändå 60. Vi kan börja nerifrån för vi kommer inte ändå ner. Boom, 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 boom. Bam. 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 Då borde du kanske bygga färdigt på det här huset. Vi har ju sten nu så vi kan bygga färdigt på det huset. Och så och så. No. Jag kommer inte att laga så mycket fönster här. Eller kanske jag lagar. Här kan det bli sitt fönster. Nej, jag får hugga ut sen vad jag ska för fönster och allt sånt. Bam. Och nästa avsnitt tror jag det får bli byggavsnitt för att jag måste bygga till på några saker på mitt huvud. Jag funderar på ett torn upp i himlen. Så att om ni vill se det avsnittet så hoppas jag att ni inte missar det. Vad roligt att ni missar det. Men ja, i alla fall så våra golv också. Eller ska det vara dirt? Det får ni skriva till nästa kommentar. Det får bli en fråga till er. Vad ni vill ha för golv och den som får mest röster släcker så. Det är bara att skriva. Det får vara vad som helst för golv. Ullgolv eller vad som helst. Men det ska vara nej. Men vad säger jag nu? Det ska vara mellan sten och då det här. Nej, trä, dirt. Nej, då det här dirt och vad heter det? Sten. Så sten, dirt och trä. Så mellan de tre valen så får ni rösta och den som får mest röster så säger jag sen i nästa video och jag kommer att säga det först sen om vi säger att kanske nästa avsnitt kommer då ut idag vet. Men jag kan säga när ni får till nästa vecka. Det kan komma en info om det så får ni. Då kan den starta. Jag tror jag lägger upp den efter den här videon då. Kan den bara starta. Ja, men i alla fall den info kommer sen. Borde jag laga ett nu vet jag vad jag ska laga. Som kanske blir ganska så nice. Jag kan pumpa där. Och inte pumpa frän som jag lagar. Jag kan laga bara pumpor så vi får. Så jag ska ändå få pumpa frän. Så jag kan få så pumpor någonstans. Då gör jag så här. Bam. Bam. Ser snyggt ut. Nej. Men anyways. Gå ut och lägga upp det där. Vits. Där går det. Lägger två på varandra. Sen stryker det ut. Yippie. Och sen måste jag laga några uppe och fint. Går och lägga en blomma där uppe. Jag är inte säker. Okej, jag lägger då ett. Vad ska jag lägga? Annat. Det borde gå och lägga något. Guys. Nej, men i alla fall så borde jag stänga av den här videon nu. Så syns i nästa avsnitt. Så hej då.